Det är verkligen som hela havet stormar och fruktar. Ja, samtidigt. Fast det är också lite som gör det så. Man måste hela tiden akta sig för den egen kväll. Varför det? Ah, okej. Okay. Ja. Det är verkligen en jättebra lek som man kan leka där hemma. Så här, pappa, jag vill leka Green Room. Tack ska du ha, Thomas Gessel. Ja, och nu har det blivit dags för bidrag nummer 10, Tattoo. Som är skriven av Moa, Kassin, Pelle, Carl Becker, Jimmy Olsson, Thomas Gessel, Peter Buslund, Jimmy Olsson och artisten själv. Och det är Loreen! Finalen innebär ju någonstans att man kanske förstår att man försöker förmedla och digga det. Ursäkta, vi har lite skönt. Har du varit då? Har du gjort allt? Har du ätit? Kan du tänka dig Eurovision? Nej. Svenska folket vill att jag ska representera dem i Sverige på tal. Det är inte något som jag bara häftar med, utan de ska ju vinna med kraft. Och glädje och kärlek. Jaha, det var den tanken. Okej, men det störde inte. Strax innan jag ska upp på scenen så brukar jag oftast se ut över folkhavet och känna av vad är det för stämning i arenan. Men jag ska säga så att så fort musiken går, då är det. Det är ganska speciell känsla. Alltså det spelar ingen roll vad som händer runt omkring mig, för jag är så fokuserad på det jag ska göra och jag älskar den känslan.